Programmet presenteras av Kopparbergs bryggeri och Stor möbelvaruhuset. I dagens studio KGFC ska vi snacka upp den damallsvenska premiären och så kommer ni få möta vårt nyförvärv Jodie Taylor. Damallsvenskan närmar sig med stormsteg. Det är snart det dags för den damallsvenska premiären här hemma på Valhalla onsdag den 17 april. Då kommer Linköping på besök. Besök i studion nu, det har jag fått av Anna Ahlstrand. Välkommen hit. Tack så mycket. Hur laddad och triggade du för det här nu då? Ja, nu är man riktigt laddad att det äntligen ska dra igång nu. Det ska bli härligt. Men innan damallsvenskan drar igång så har ju ni också lyckats med en titel. Supercupfinalen mot Tyresö på bortaplan. Hur satt den titeln? Ja, det var riktigt skönt. Och skönt att slå Tyresö också. Det känns som att det är ett bra formbesked kan man säga. Så ja, det känns bra. I den matchen så gjorde ni 2 mål under 90 minuter. Ni var ganska pressade i slutet av matchen men löste upp det jättefint då när ni kom till straffläggningen. Ja, det var en spännande match. Det var ju riktigt kämpamatch var det. Så skönt att kunna slå dem igen på straffar får jag säga. Ja, för ni har det går bra i cupspel mot dem. Ja, vi har lyckats bra då. Mm. Straffläggningen, hur nervös var du? När ja, var det var lite... Ja, jo då, man var allt nervös det var det, men hon brukar vara rätt så lugn så att ja, det kändes bra. Mm, en dramatisk final men en titel. Ja. Nu laddar vi inför damallsvenskan då. Och en damallsvenska som alltså drar igång med första matchen mot Linköping. Men hur tycker du det har varit då hela om du ser om vi kallar allt innan försäsong Champions League, Supercupen och träningsläger och allting? Ja, men det har varit bra. Det får jag säga och vi var ju på ett jättebra träningsläger där i USA och det har känts bra hela tiden. Sen är det tråkigt när vi åkte ur Champions League nu och vi kanske inte riktigt kom upp i normal standard. Plötsligt att det var ett riktigt bra lag vi mötte. Så, men nu var det ändå skönt att vi kunde vinna Supercupen och det känns som att nu börjar vi hitta formen igen. Mm. Hur mår laget tycker du? Nej, men det är bra. Det har varit lite sjukdomar nu kanske så där, som har ställt till det här. Några har missat träningar och sådär, men det är ju ett litet tag kvar till match så att då ska nog alla vara fit for fight. Mm. Hur känns det nu? Ni har fått in 4 stycken nya spelare också ska vi säga. Hur har det här varit att få in 4 nya spelare då? Och ja, du vet, lite omkastningar här och var. Ja, nej, men det är riktigt duktiga spelare och de smälter in bra i laget tycker jag. Så det har funkat jättebra. Mm. Själv då? Hur mår Anna Ahlstrand vad gäller form och fysik? Ja, nej men alltså jag mår bra. Jag hade lite ont i min höft för ett tag sedan här, men nu känns det som att jag börjar komma tillbaka. Mm. Fortsätter att pendla till träningarna. Ja, hur långt var det? Det är en 11,5 mil ungefär. Bara det är ju en träning. Ja, det är det. Det är det. Men det funkar jättebra. Mm. Vi ska göra så att vi kollar med Torbjörn Nilsson och Malin Sjöberg också hur deras tankar är inför den kommande damallsvenska säsongen. Vi var ju tippade, tror jag 10% trodde på oss här i upptaktsträffen. Så att, det är väl det vi är. Vi själva tror ju att vi ska förhoppningsvis ska kunna vara med och slåss om SM-kullet. Tjejerna är väldigt motiverade, det är ett väldigt rutinerat gäng. Så att, det behövs matcher i allsvenskan för att de ska tända till. Ni har ju ett ganska nytt anfall, många nyförvärv just på den positionen. Hur ser du på det? Ja, det är ju bra på så att du kan välja, men å andra sidan så kommer ju några kanske att tycka att det är lite tråkigt om man hamnar långt ifrån platsen om man nu tycker då att man ser att tränaren kanske inte tror riktigt på en. Men så är det ju en konkurrenssport så att, på den här nivån. Marlene Sjöberg står och funderar på säsongen 2013. Hur går tankarna nu när damallsvenskan snart drar igång? Dels att det ska bli väldigt roligt att den drar igång såklart. Vi har ju haft en lång försäsong nu och vi har haft Champions League och Supercupen och allt sånt. Men det är ju nu det faktiskt sätter igång det vi har kämpat för, så det ska bli väldigt roligt. Och vi har ett väldigt bra lag tycker jag. Individuellt så tror jag att nästan vi har det bästa laget vi har haft. Så det ska bli spännande att se. Jag skulle komma till det. Hur känns truppen i år? Den här årgången?
Jag skulle säga som sagt att det är den bästa som vi har haft individuellt. Sen när man får upp det till ett lag, det är ju det som har varit vår styrka egentligen alla åren. Att vi har kämpat som ett lag ihop då. Så vi har varit väldigt svårslagna på det sättet. Så att det ser bra ut, det ser väldigt lovande ut. Upp till bevis då för Kopparbergs Göteborg FC att visa vad laget kan prestera 2013. Men det är ju motståndare också, Anna. Och vilka ser du som huvudfavoriter? Ja, det är väl Tyresö och Malmö som jag ser. De har riktigt starka lag. Vad är det speciellt? Ni har ju mött Tyresö. Vad är det speciellt som gör dem svåra att spela mot? De har mycket duktiga individuella spelare. De har ju snabba Marta och Press är ju där nu. Och jag är riktigt imponerad av hon spanjorskan på mitten där. Buket. Ja, hon är riktigt duktig. De har ett jättebra lag, så de kommer ju vara farliga. Samtidigt har ju Malmö då ett fantastiskt anfall med Malon Mellis och company. Ja, de har också ett jättebra lag där, så ja, det blir tuffa matcher. Om vi sätter de två som favoriter då, finns det något lag tycker du som kan sticka upp, kan göra det lilla extra i år? Ja, det finns det ju säkert. Man vet ju aldrig Vittsjö, hur bra de är, och Linköping. Mm. Det, ja, många lag, det har ju blivit en jämnare serie, så det är nog många lag som kanske kommer vara ännu bättre i år då, men kanske Vittsjö och Linköping också då. Mm. Det är ju en gammal göteborgstjej också, Sofie Andersson. Ja, precis. Som ju presterade väldigt bra under våren. Ja, hon var jätteduktig. Det är ju nykomlingar med i den här serien också, Mallbacken och Sunnanå. Om vi börjar med Sunnanå, som är ett klassiskt lag med ett par SM-guld, vad vet vi om dem? Ja, de är alltid tuffa att möta. Jag har ju spelat mot dem förut där. Och, jag vet väl egentligen inte så mycket. De har ju en landslags... Carina Holmberg. Där. Ja, precis. Så, sen har jag lite dålig koll på dem. Men det brukar vara tuffa matcher mot dem. Så det blir det nog nu med. Är det svårt att spela på Norrvalla uppe i Skellefteå? Ja, det brukar ju vara tuffa matcher. Det är det. Så de kan säkert få mycket publik nu när de är tillbaka igen. Och det blir nog tufft. Är de slagpåsar? Vet inte. Jag vet inte hur bra de är riktigt så, men de kan nog vara med och fightas där i botten. Mallbacken då? Ja, de har jag inte heller jättebra koll på. De kanske får det lite tuffare skulle jag ju tro. Jag vet inte riktigt vad de har värvat där, men sen vet jag också, jag har spelat mot dem förr också, de har ofta mycket publik som är där och hejar och stojar och sånt där, och det om det, de kan hjälpa dem och klara det och kämpa sig genom matcherna. Kathy Frayne heter deras målvakt, utropstecken, stort sådant, blev årets spelare i Söderettan förra året. Där har ni någonting som ni måste få håll på. Ja, jo, men hon är säkert jätteduktig där, så det, ja, det blir nog tufft. Mm. Vi kollar med några andra tjejer i laget också, hur deras tankar går och vilka lag de tror på inför säsongen 2013. Ja, om man ser på pappret så är väl i alla fall Tyresö och Malmö. Our team, obviously. Det är ju tyvärr Tyresö, men vi ska ge järnet. Vet du ingen lag? I think that's hard to say. Any team that's playing well and does well consistently could, you know, be a contender in the league. It's a strong league. Jag vet inte. JTX har ju alltid gillat att det är tufft och fysiskt, men här är ju Göteborgs derby. Men det ska bli kul att uppleva ett Göteborgs derby. Malmö och Tyresö. Får man säga två? Ja, då säger jag dem. För vi spelar jävligt bra mot bra lag. Till den här säsongen så har Kopparbergs Göteborg FC värvat 4 stycken nya spelare. Anfallaren Jessica Landström från Djurgården, Marie Hammarsson från Örebro, Katrine Dyngvold från norska Klepp och sen så från England från Birmingham 26-åriga Judy Taylor. Och ni kommer få möta de här 4 nyförvärven under våren. Först ut är engelskan Judy Taylor, och vad kan du säga om henne då, Anna? Ja, det är en snabb spelare som har näsa för mål, man säger så. Hon är och jobbar jättehårt, gör hon. Så det kommer bli intressant att se henne. Är hon typisk brittisk där och sliter på det sättet? Ja. Som vi har sett många gånger. Ja, det kan man nog säga att hon är. Hon ger sig liksom inte, utan hon,
hon kämpar. Hon var med i Supercupfinalen, fick premiärspela för klubben då, fick ju inte spela Champions League för att hon hade spelat för Birmingham. Mm. Ett ribbskott från att sätta sitt första mål. Ja, det var synd, det var det. Men hon gjorde en jättebra match, tycker jag. Mm. Hur tar hon för sig i truppen, ny som hon är? Ja, det är klart det är tufft att komma in så lite senare än alla andra och sådär, men jag tycker hon börjar ta för sig mer och mer, man börjar märka vad hon vill ha bollarna och sånt där, och så det kommer bli jättebra. Mm. Vi gör väl så helt enkelt att vi möter henne. Yeah, I got into football through my dad. He was a big soccer player himself, and I have two older sisters, and when myself and my twin sister were born, I think he realized he wasn't going to have a boy, so I was a son he never had, and he got me into playing football when I was about 7 or 8 in the backyard. I would be taking shots on him. That's my first memory of playing. So ever since then, that's how I got involved. And always forward? Yeah, I'm pretty sure I've always been a forward. Maybe on a boys' team I played for when I was about 10, maybe on the wing once, but other than that, I've been a forward. And I just said that I was my first memories with my dad as taking shots on him, so I think I've always kind of been in front of goal. What's your dream with your football? My dream with football, I think what I'm doing right now. Actually, I've been able to travel the world, playing at a great level in a professional environment, and I'm really enjoying it. So I'd say I'm living the dream right now. Grass or turf? Grass. Premier League or La Liga? Premier League. Messi or Torbjörn Nilsson? Torbjörn. Read a book or see a movie? See a movie, I think. That's a tough one. Pasta or pizza? Pizza. Marta or Lotta Schelin? Lotta. Gold in the league or Champions League title? Ooh. Champions League title. Both. Thank you. På onsdag då så drar damallsvenskan igång här på Vallhalla för Kopparbergs Göteborg FC:s del. Match mot Linköping klockan 19.00. Det är ingenting man ska missa, Anna. Nej, då ska ni komma. Linköping, vad kan vi säga om dem? Ett jättebra lag med bra målvakt, bra försvar och mittfält. Jag kan inte så mycket om anfallsspelarna, så de tappar ju en del, men det är ett bra lag. De hade en väldigt bra höst. Ja, det hade de avslutade jättebra. Och lite för bra höst. Ja, lite för bra. De gick ju om oss där på slutet. Så det är klart, det kommer bli en hård match. Charlotte Rolin är tillbaka i laget igen efter en lång skadeuppehåll. Svårt att komma förbi henne. Ja, hon är ju duktig, det är hon. Så det är klart, det kommer ju tillföra deras lag. Det kommer det göra. Mm. Missa inte detta nu alltså på onsdag. Match mot Linköping. Premiär i damallsvenskan klockan 19.00. Varmt välkomna.